Godmorgon internet! Eh, jag vet inte om ni redan har sett det här, men ni kommer att stöta på det under dagen i alla fall, för det pratas väldigt mycket om Snap nu. Ni vet företaget som vi egentligen känner genom deras produkt Snapchat, och som har gjort lite, lite hårdvaruförsök med glasögon och sådär som på många sätt liksom la grunden till det här med försvinnande media. Och omdefinierade lite grann hur, hur digitalt ser ut. Och som sen då har fått efterföljare i instagram stories och så vidare. De har ju inte lyckats att lyfta sig ur sitt segment av, av unga. Och det har man då, ska man säga ur ett, ur ett värderingsperspektiv, så har man väl sett det som lite gränssättande för Snap. Men ur ett så här intresseperspektiv för oss som gillar att titta på vad som händer, så gör det ingenting att, att det bara är ungdomar inom situationstecken som hänger på Snap. För det gör att de blir en väldigt intressant värdemätare på saker och ting. Och igår så lanserade de en uppsjö av nya vad ska vi kalla det för, produkter inom sitt ekosystem, inom Snap, inom den appen. Och det är från en, en spelplattform eh, till, till, till ett annonsformat som man ska bredda, sex sekunders annonser som inte går att klicka bort, eh, förvisso bara i USA men ändå. Eh, man har äh, Massor med grejer. Det jag tycker är intressantast egentligen, det är hur man öppnar upp den här plattformen för andra aktörer nu. Så till exempel så gör man ett samarbete med Fitbit så att du kommer kunna få bitmojis in på din klocka, på din, på din Fitbit. Man gör samarbete med Tinder så att du ska kunna dela stories ifrån Snapchat in på, på Tinder. Exakt hur det ska se ut har jag inte grävt ner mig än, men jag blir fascinerad över spännvidden här på samarbete. Men det som gör mig mest nyfiken och intresserad, är två samarbete som man har lanserat här i anslutning. Då till att man öppnar upp sin plattform. Och det ena det är med, jag tror det var Giffy, en av de här Gif-tjänsterna. Där du i princip ska kunna peka telefonen på någonting och så ska du få förslag på lämpliga Gifar som, som du kan använda. Och Det andra det är Photomath. Nu börjar det bli riktigt spännande. Om du följer en sak idag så har du hört mig prata om Photomat tidigare. Det är alltså den här applikationen som du pekar över ett matteproblem. Det kan vara ett, ett tryckt matteproblem eller det kan vara handskrivet matteproblem. Och så hjälper Photomath dig att lösa det. Den använder alltså kameran för att analysera vad är det vi ser för någonting och sen så kan du antingen få bara lösningen eller så får du liksom en uppställning på hur du skulle lösa det här talet om du hade ställt upp det. Och det här är ju, alltså Photomath är ju en sån här applikation som för mig ställer väldigt mycket på huvudet. För vi vet att många har svårt med matte. Um, och att, att då liksom kunna använda tekniken på det här utjämnande sättet, inte bara för de som har dyskalkulidiagnos diagnos utan för alla andra som har lite svårt för matte. Det tycker jag är briljant och jättespännande. Um, och när det nu då flyttar, alltså Photomath har ju haft svårt att få traction, den har ju haft svårt att få, få, få spinn. Men när den nu flyttar in då är den här plattformen där, där våra unga hänger. så att de med bara en knapptryckning kommer att inte bara liksom kunna skicka sina snaps utan också kunna fuska på matteprovet, om vi ska hårdra det. Men, men använda den här tjänsten. Då får vi ett kvitto på, är det här bra eller inte? Finns det ett use case för det här? För vi kommer naturligtvis att se hur det här börjar användas. Vi kommer att se hur, hur den här plattformen, den här utvecklarplattformen fortsätter att utvecklas och, och hur den sträcker sig in i, i andra och nya områden. Vad kan vi mer på med, med Snapchat och, och få hjälp med. Va? Nu kan vi få hjälp med Giffar och vi kan få hjälp med matte. Men vad är nästa steg? Var tar det här vägen någonstans? Och Det här tycker jag är superspännande. Jag älskar faktiskt när våra, när våra stora plattformar väljer att, att utnyttja sin skala till att, att dra iväg i nya riktningar. För att då får vi de här casen som vi kan titta på. Så uppmaningen till dig här nu är att även om du inte är en Snapchatare så ska du gå in och kika på hela det här, det här spannet av tjänster som, som Snap levererade igår. Och sen ska du hålla ögonen på dem. Precis som jag stod för lite drygt ett år sedan och sa ni ska hålla ögonen på elskotermarknaden för här kommer vi att se hur affärsutveckling och, och konkurrenshantering ser ut 2019 och reglering och allting. Så säger jag till er nu att håll ögonen på, på Snap för att här kommer vi att få indikatorer på väldigt mycket spännande spännande riktningar inför framtiden. Hej Snap, hej Photomath.